två, kör. Till ledningen går nummer ett, Captain Cullers. Sen följer tre, Confident Fly. Vi har sen nummer fyra, Shark Bite. Och två, Primus Olofid. Lucka till nummer fem, Bumblebee. Fram som nästa ett, häst åtta, Carlos Dream. Tröne Wallace nummer sex avslutar. På väg fram till första 500 med i täten häst nummer 1, Captain Curler, som börjar 500 meter på 1.20,2. Fram mot täten nu istället då med 1400 meter kvar, nummer 3 som är Confident Fly, har i sin rygg nummer 1 Captain Curler, där i andra spår nummer 8 Carlos Dream, och fjärde häst det är nummer 2 Primus Olofid. Vi har strax 1000 meter, första varvet 17.05. Nummer 3 Confident Fly leder med 8 Carlos Dream som andra, sen följer nummer 1 Captain Cullers. Vi har fram där sen nummer 4 Shark Bite. På bortre långsidan fortfarande 3 Confident Fly som ledare. Det är 8 Carlos Dream som försöker haka på. Vi har en lucka ner till tredje hästen som fortfarande är då 1 Captain Cullers. Fram där då istället nu som trea nummer 4 Shark Bite. Där finns också med som femte häst nummer 6 Tröne Wallace. Sista kurvan 400 meter återstår. Nummer 3 Confident Fly leder med någon längd fortfarande då till nummer 8 Carlos Dream. Och vi kommer in på upploppet med 3 Confident Fly. Rycker undan och skaffar sig flera längder nu till de andra hästarna. Där nummer 6 Tröne Wallace är framme som trea. Men det är kort för mål här, nummer 3 Confident Fly. Dream preliminär 2 och Tröne Wallace häst nummer 6 trea. Nu ska det bli en utvägning innan vi har ett definitivt resultat. 3-8-6 Stig Bruksås.